Hey, vi ønsker frukt cannabis, men nå som heilva ferne sånn inn underskrifter, de atlaserer ting. Vi da prater vi en av styrtekeren noen. Vi tar at her prater om en av løte. I'm so happy, cause today found my friends in my head. I'm so ugly, that's okay. So are you? Book on his Sunday morning is every day for all I care. And I'm not scared. Light my candles in our days, cause I found God. Framtækje fyrir rattendunum að velja cannabis eitir ein nutju flokkur som mövliga skal stilla upp á næsta løgtingsvel. Höfust enda máli tja flokkinun að gera cannabisplantuna lólia som heilva og til tú Hallur Jalgrímsson Djurus som erst ein av tæmon som stendur fyrir jesson. Velkommen í sendingina. Takk fyrir það. Fyrst og fremst, hví gera ein nutjan flokk til frema fyrir einu máli? Ja, men það haldi ég að takk að svo takk að trefnaðarna fyrir tói að så tær ella tei ikkje hatt boikottar da go uppskot ja igjen så ranna så
så hei neivan sig gjer ut oss av tepanen. Og nå stendet det at flokkeren arbeider for at retten om for at lovliggjøre cannabisplantene. Hvor er det så tøytninger mye? Det er tøytninger mye til at så godt lower oppskott som Jens leier fram, som ble boykottet, det sier mer til åkken så mye at hvis vi ikke prøver å fære inn selv og overskattet, så ble det til, som ødlander lower oppskott, det ble pettet i sunder og klistret i sammen til det er oppskott som man i høyest kjenner. Henta plantan er pura fullkomlig ofarlig. Til ønske registrera dessfall av cannabis, kvarske som rekreasjon eller som heilevei. Og det er et som politikerne bruker veljaneg, til det at det er tåse om tjaarin. Man kjenner ikke tjaarin av cannabisplantene, hun var cannabismar. Men tjaarin kjenner man øyla vel. Brukar du for nekva at du så kan få en ivedåses, og det kan være rattelig å bli heilet. Men vi har jo heilva som man færre av apteken, som er livshøttende, med et annet, som jeg har sagt før, et hormonpreparat som heter prednisolon. Det var ångat vi er i jøkken trivende årene, det var ångat vi er diskuterer i løktingen. Men hvis du får inn og hikker kvært, under alminnelige byversninger, så stendur nummer 2 så stendur her, det er gjerstesvikt. Og det vil jeg mena er rettelig alvorlig tjaren som de ångade jeg var. Det var ångade vi er lagt inn. Så å snakke om at cannabisplanta, om man ikke vet, til vrøl. Det som de har gjort her, det er at de løyva en preparate hver de har tidsje 2 evner ur cannabisplantene. Hvor er du en av spraydås, etla og kapslar, og selja det som cannabis. Cannabis er en symfoni av lengt iver 100 imiskon cannabinoidon, som ser man gjør at det at handan plantan er et mirakel. Og derfor så åkken til å halda til at medisinutnaveren er ikke glaver for at cannabisplantan blir legaliseret, og landslagne, landsapotekare og andre, de tåsa som danske halsestore tåsar, det er at det er ikke godt for oss plantene. Og ja, vi vil bare hava alle plantene legaliseret, hun er pura ofarlig, for skulle ha løy vi ha henne standard i hjemme. Og nå stender annars ikke om hva andre flokkeren arbeider for. Hvordan kan en vite, la dere si at tid slipper å stille opp om, ja, om man skal etkå for tikkene? Ja, men altså, hvis du er pro-cannabis og til områdene for det personlige, at cannabis vil legalisere, ja, men så halte jeg at vi er den beste mulighet for og se om det er mye flokkene nesten. Videre den beste mulighet for at den planten vil legalisere. Nå nevnte du selv mye flokkeren teker eisen i undervitt i Øtlføren Jens Arjana at det gjør cannabisplantene lovlige som heilige var. Hvor har du ikke bare valgt å sitte opp for mye flokkeren og så? Det har vi unga diskuteret med nærkeren. Altså, mye flokkeren vil heve cannabisplantene lovlige som heilige var. Mm. Videre har sagt at vi vil ha alle plantene legalisere eisen til rekreasjon i fremtiden. Men først og fremst viktig at patienter får ekonkelse av plantene, og så få folk som bruker den til rekreasjon. Så hele vaver til er første sted? 100%. Det er det aller, aller viktigste. Jeg er skittig her hvis jeg hadde stemma oppskott tjejenes jøk som helva. Men hva skal det nästa så vara att han har? Lät oss se att det blir löft som helva. Ja, men det nästa är att göra gott lopp i arbete för att få folk att skilja att han tar plantan är ofarlig. Eisen till rekreation. Hon har varit brukt i 1000
om allan heimen. Og man vet ikke om nægge registrerer jeg, nægge registrerer dessfall, eller alvorlige sjuker som oppstander av oss plantene her. Nå nevner du at ikke dessfall eller sjuker er av plantene, men det ikke nægge bivirkninger av cannabisplantene, helt du? Altså, man hører nægge ting. Man hører at kanningar gjør det. At med landa ungdomar hver heilen ikke er helt utviklet enn ikke godt at de bruker det. Men hver er det her kanningarna, og hver er det gjør det, og hvor ser det gjør det, og hver sponsorerer det. Det vet man ikke. Man hører om en kanningar gjør det, bare tenker jeg dømme, en kanningar gjør det i Tyskland, ja. Men altså, man ser også at det er kanningarna. Man hører bare om at kanningar gjør det. Og jeg selv har jeg leidt av neten og røgnet at opplyse meg sjåan om det. Så røgnet jeg eisen å finne hva det her kanningene som viser at cannabis er noe kjelen og kan være kjelet for imisk ting. Jeg finner det ikke. Det er fullkomlig omøvelt å finne. Det er kanningene gjør det som er sponsorerer av medisinføretøkken. Og det er også det går. Men det kan også være godt at en aktør som hever helt særlig avhåndmål i sånne er vi til at sponsorere sånne kanninger. Det må være avhøftet til at etter at kunder ikke være avløydende. Om tid så slipper inn av ting. Hvordan hukker for at det her var til løsning og samband, vinstre og høyre, og ja, hek, fisk med norskibanna og alt annet som... Tänk er bara essens snurr sig om. Ja. Folk som är pro-cannabis, de finnas i öllom samfunnslövande förrigen. Från ytsta vänstra till ytsta högra, hö och la. Men när det kommer till andra ting så är vi lika olika som öll andra. Alltså, och då har vi sagt det att är du pro-cannabis, är du fyrig att legalisera plantorna, är du fyrig att kanske granska plantorna i förrigen, kvist det, och så kan det vara parter av åkare flotter. Vi blandar dem simpelthen inte på vad de menar om andra ting. Så tack kunde folk ätkova frukt? Folk kom det, ja. Men helt ursatt tid vara en rinker parterna att samlåast vid inte öronflocken? Det är inte man på att vi får att fyra, ja. Alltså... Stasia att om så väl att det kom in så hej tur man kan ju på kompromiss till andra ting om så att är flockar tumt jag är kvar för lodium cannabis. Det vill man nåt till, men man vill se i politiken kvar i flockar har haft rubbliga gå uppskott om imsting. Så att så kommer till samrängar så blir uppskotten petta i sonter och tova i och alla i och ta i färre i nämnter och ta i uppskotten så en av vi lagt fram så lyckas det slett inte en upprådna uppskotten. Och det är så han det vant ut att hvis vi kunde få cannabis legalisera ja, så kunde de få ankra sin uppskotten. Det är så att vi sökar det nu, alltså det är... Det är inte att säga att det kommer att se ut att ta, men ge och om plantorna och så får jag tid också att följa. Ställs i att det kommer att fungera lika som myflockorna. De har kristendomen som de skämmer om och så är det ja, som man vill säga, inte läskänkare i öronvinskift om medan tid har cannabisplantorna gänga skämmer om och så kunde det att kunna få ut. Ja, det är inte drömmande på ett nivå. Mm. Info stod att du har finnit 230 underskrifter alla i fyra flottsna och du ska ha 800 för att du ska släppa ditt lopp. Hur ska du gå ut nu? Ja, det är vi där var finnit inte mer. Hvis vi tar 220 till 230 så har vi ganska 240 till 240 nu. Det kan inte späckla upp efter. Och vi upplever att det nu kommer fast till oss och vi måste släppa skriva ut. Så till öle är jävligt. En tur i byn om. När vi vuxit på att inte lägga kaffemål också. Det kan lättare göra 5-20 underskrifter. Det är fina grejer. Och nu har vi då så läpande vi här som man kan skriva under. Och här ständer är vattig att ett här är under vi från på en av. Nu är det en flock framtäckning för rätten att välja cannabis.
Och så kan man skriva under ja, hes ni lepan någon men man måste inte att stämma upp på tickon eller. Man kan egentligen bara stola att tycka det rätt jag ställer upp. Ja, alltså hette är vi måste nog ha med det så att hette är en är för ut till folk att spyrja om det tagar under vi och har rätt om dem till att ställa upp. Mm. Kan fast stämma så det kommer här till. Det är ju inte så bra ökter att det trycker vi allt för att stämma bakom. Men du upplever att omkring sig väska att det är inte samt det vi tycker om, men är stolt det kommer jag ställa upp. Ja, ja. Och jag vill ju uppleva för att säga att det här skriver jag inte under på. Men så ser vi så vi ska alltså. Ja, ja. Jag vill uppleva bäg. Och kvärgar väljare om det så är att tid släppa ställa upp. Väntar du att Timo färre efter? Folk som vill ha cannabis legalisera. Och kan det är det ung folk, äldre folk, kan? Ja, det är ung, äldre, tjock, tunn. Att slå folk som vill ha cannabis. Som, man upplever, jag upplever ofta att det är folk som gärna har omkring i familjen som är lojer av en lör. Tjockt, krabba man, whatever, epilepsi och sådana ting. Och att ända vantar du att Tufer Amekna att få att här 800 underskrifter? Ja, det gör jag. Absolut. Det finns ju bara gänga nu, så senare så vikna. Så. Vi har planer om att färre här som folk är det. Och ellers att färre runt landet att samla det här nya underskrifterna och att få det godkända. Är en allt för länge tog i färre. Ja, men så var det spännande att sitta om tid vara uppställare kommande lökningsväl är för att tacka där för Hallur Jalgrunsson Djurus. Själv tack. Tack för att du kom. Kommer nu ta gödena i hytje med om Färman på ylurin och föra med hem. Kappi a lótti er raukur gærun og mér okkur brendur inn í etla kvæl. Suttje her a vinn með vor, han tekur móðu með, vi enni miksa í hóndunni, han tekur móðu með. Kom og rauk og drekk og líf lúi bætt nú, lætt ikkje sorgina fóra til. Så røyk vi an på kan, så hevet du ei min, og omga så må i letja vid på inda. Ja, røyk vi an på kan, så hevet du ei min, og ei som vil gjera til vi gå og læ. Røyk og rynne lungene, ja, fører deg til kreft, så lantje som hjernen omga skea av det fært. Vi ringa brukas mia vitter och tid. Vi gittar i hånd
Røyk mi an du kan, sang Jakob Eli.